Fonden US Small and Microcap är en aktivt förvaltad fond och vi investerar i små amerikanska bolag. Vi har en långsiktig investeringsfilosofi. Vi investerar i välskötta bolag med verksamheter som vi förstår oss på. Det är några faktorer vi tittar på som vi vill förstå i vår analys. För det första så är det bolagens affärsmodell. Vi vill att det ska finnas en välfungerande affärsmodell som kan generera en bra och uthållig vinsttillväxt för bolaget över tid. Sen tittar vi på bolagens konkurrenssituation och vilka konkurrensfördelar de har. Många av bolagen i vår portfölj är marknadsledande inom det segment eller den nisch där de verkar. Det tycker vi har många fördelar. Vi vill gärna se att de kan stärka sin position ytterligare över tiden. Sen lägger vi vikt vid ledning och ägare också. Och det är viktigt för oss att bolagen styrs ur ett långsiktigt perspektiv. Ungefär hälften av bolagen idag är antingen grundarledda eller har ett betydande familjeägande. Och i den typen av bolag tycker vi ofta att vi hittar både bra personer men också ett långsiktigt perspektiv som matchar vår investeringshorisont. Vi letar alltid efter beprövade affärsmodeller som vi tror har goda förutsättningar att fungera i olika marknads- och konjunkturförhållanden. Men ett bolag i portföljen som vi tycker har en intressant och bra affärsmodell är Grand Canyon Education. Det är ett universitet som har utbildningar både via ett fysiskt campus men också online. Och de har lyckats locka till sig många duktiga studenter tack vare att de håller god kvalitet på sina utbildningar. Och framförallt också att de har riktat sina utbildningar mot områden där de framtida jobben förväntas finnas. Så mycket inom teknik och hälsovård. Sen har de låga avgifter också och de lyckas hålla avgifterna väldigt konkurrenskraftiga tack vare att de många online-studenterna kan utnyttja den här infrastrukturen som man har runt sitt campus också. Så Grand Canyon har hittat en bra affärsmodell som vi tycker adresserar de utmaningar som finns i USA med dyra universitetsutbildningar av varierande kvalitet. Fondens största innehav idag är Littelfuse. Littelfuse är global marknadsledare inom säkringar. Och idag används Littelfuse säkringar exempelvis i 70% av västvärldens alla bilar. Och efterfrågan på Littelfuse-produkter gynnas av ett ökat elektronikinnehåll i allt från konsumentprodukter till bilar till solpaneler. Ett annat innehav som vi har i fonden är Bright Horizon. Bright Horizon är marknadsledare i USA inom företagssponsrade förskolor. Bright Horizons kunder är stora företag som exempelvis Microsoft och Pfizer. I USA är det dyrt och relativt ovanligt med förskolor. Så det de här företagen gör är att de erbjuder sina anställda en förskoleplats. Antingen i företagets lokaler eller i nära anslutning till dem. Så att de anställda kan fortsätta arbeta även om de har fått barn.